Frågor på det? Okej allihopa, nu är det dags för den första officiella vloggen. Vi är i Sälen och vi ska precis lämna den här söta lilla tjejen. För vi åker till Lofoten idag och Essa, hur mycket gärna han hade velat med henne så går med inte det att gå. Så vi ska lämna henne hos Jeppes brorsa och hans tjej och sen så börjar vi köra mot... Vår tanke är att vi ska stanna i Helgeland som är typ 80-90 mil från Sälen och sen köra från Helgeland till Bode och ta färjan över till Lofoten imorgon. Men klockan är redan 2 för att vi har väntat på ett paket som vi måste ha med oss, så vi får se hur långt vi orkar köra idag. Men jag tänker att det är midnattssol, det är ett fint väder, så att det kanske kommer att gå svinbra. Men först ska vi säga då till henne. Det är så sjukt för jag har redan separationsångest och jag vill inte lämna henne. Ja, och nu blir vloggarna på svenska här och Jeppe kommer att vara med. Vad sa du? Var noga med så. Nu är du med i vloggen, säg hej. Vloggen är igång nu. Officiellt, den svenska vloggen som kommer släppas. Nice. Jävligt ofta kommer den komma ut. Kul, så kul. Det ska bli jävligt roligt. Sen måste värma oss som vi kallar henne. Råttan, bönan, hon har många namn. Vänta! Jävlar vad chill! Ja, fett va? Shit! Jag kör hem. Gud, jag avis, jag hade velat åka med dig. Tänk Essa där i framsätet. Va? Den känns jävla fort i den. Hur fort kör den? Den går ju fort men det låter mycket då. Ja. Men nu kör jag, kör den. Ska du öppna en ruta? Ja. Alla flugor kommer komma in. Tjoff, tjoff, tjoff! Tror du det? Ja. Okej, nu har vi, eller jag, handlat. Så jag har köpt massa grönsaker. Vi ska göra pasta, eller så öppen lasagne som Mika och Tess gjorde på Tori med sparris, burrata, brynsmör, massa gott. Jag köpte nya såna här. För jag ville ha en sån liten cup. Och Jeppe är hemma, packar ihop det sista, så nu ska jag baka hem. Plocka upp honom och sen börjar vi våran 90 mil resa till Helgeland. Ja, nu kör vi! Här har vi fått alla våra nya grejer till sol. Olala! Crop t-shirt! Vi har en i grå och en i brun. Vilken är din favorit? Jag vill ju komma iväg men jag vill också ha glass. Nästa är typ samma. Okej, vi springer in här, vi springer in. Kolla där, kan han bli. Bright Zero. Kolla, Banger. Road Trip Essentials. Det är ganska mörkt. Vi har lite Magnum Strawberry White. Double up, boom. Sprite Lemon Lime. Jävligt mycket Lemon Lime. Pepsi Max. Pepsi Snacks. Nu kör vi. Single coming every night. Hope you're doing well, bro. First stop on the journey. Thai takeaway, finest. Ska vi se vad den här lilla kuben går för. Kuben. Här har vi roadtrippens första middag då. Okej, så update. Nej, du ska inte. Nej. Nej, va, kör. Varsågod. Du tror jag ska prata engelska? Jag tror du ska prata engelska, ja. Nej, vi har kört ungefär, hur långt? Jävla maning. Jag vet, det är sjukt att jag vet inte. 60, 70, 80, nej, 40 nej, 45, typ. Nu har vi kört längre 50. Ja, och i alla fall så är det ungefär 37 mil kvar dit jag vill. 37 mil kvar? Ser ni, 5 mil sedan var det 35. Ja, men jag, nu har jag gjort en riktig research på vart jag hade velat sova i natt. Och dit är det 37 mil och står att det ska ta 5 timmar. Klockan är 11. Så den blir jävligt svår om vi inte ska köra till 4 på natten. Vi får se om vi gör det. Jag har svårt att tro att vi kommer göra det. Narkotikahandel i Sverige.
När åklagarsidan försöker förklara hur darknet och kryptovalutor... Touchdown! Jävlar, ska det sovas. Jeppe har kört hela vägen. Jag har näpat lite. Och planen är att imorgon ska vi ta färjan som är bara några kilometer bort. Antingen klockan... Eller vi ska försöka ta 07.35 så att vi hinner till Lofoten och färjan från Bodö en bra tid. Men vi får väl se vad vi klarar. Sova. Vad sa du? Du tänkte vi när vi la oss här hemma och tänkte här kan man sova. Vi testade ju att, hur det var att om jag skulle ligga på golvet så Jeppe skulle ligga här och om vi hade kunnat sova så på resan. Och då tyckte vi att det kändes skitskönt. Men grejen är att jag tror att det är så mycket grejer överallt. Jo, alltså tack. Det är så sovsäckar och dunjackor och... Du ska i alla fall inte ner i fängelsehålan här under. Nej, det är det här är också ett vidrigt material om huden. Ja, jag tror jag slaggar in här till klockan. Okej, men vi åker med den 7.35 eller? Ja, jag kommer ändå inte sova. Moden inte, nej. Okej, 03.01. TikTok-vlogga. Godnatt. Nej! Här. Nu lär vi sova. Okej. Godnatt hörni. Varför slocknar inte lamporna? Nu. Godnatt. Rom. Den är 5:07. Man lyckade somna ändå alltså. Ja, men man sov fan inte bra. Det här gör vi inte om. Nej, fy fan. Jag säger en dag, jag kommer sova som en kung. Jag kan säga... Jag hade sett att jag hade problem med min handled igen. Mm. Jag sov inte som en kung. Jävla vad trött jag är. Day 2 on the road trip, let's go! Och ska leta fram lite frukost i vår kyl. Jag har stängt igen den så kylan kommer inte riktigt upp. Woohoo! Tog oss till färjan och vi har inte köpt någon biljett. Men det stod att de har lite drop-in platser. Så nu står vi här i kön och hoppas att vi ska få åka med. Ja. 3 timmar. Det ser ut som vi får det. 3 timmar har vi sovit. Ja. Klockan är 12:15. Vi kom ju fram, eller vi gick och la oss, var den 3? Tre eller 3:30. Och sen gick vi upp. Strax innan 7? Nej, strax. Ja, strax innan 7. Och sen så... Ja, har vi kört hit till Bodö. Och nu åker vi färja från Bodö till Moskenäs, som är typ längst ner på Lofoten nästan. Och sen får vi se, vi har inte bokat någonstans att sova men vi sa att vi pallar inte sova i bilen. No fucking way. Vi kan ju sova i tält men tror det vore bra. Också skönt att få sova. Tror vi tar en natt. Vi tar nog en natt och sover i en vanlig säng och sen tältar vi imorgon. För då ska vi göra ett fint väder. Vi är så stor och stark. Ta den där lilla skeden och lägg rakt på kaken. Okej. Updaten är att vi tog oss inte med färjan klockan 4. Så nu så ska vi vänta till färjan som går 6:45. Och då har de sagt att vår rad och en till rad kommer att få åka med. Vi har stått där sen. Vi vaknade, vi körde hela natten, vi vaknade vid 6. Och sen nu har vi stått här och väntat i sen 12. 4 timmar. Och det blir 7 timmar innan. Sen har vi 4 timmars färja. Och så kommer vi fram sent. Skulle kunna försöka hitta ett boende. Ja, det kan vi hitta. Nu ska vi gå på lång promis. Böde. Eller precis, Böda camping. Böde. Böde. My friends, they don't care.
Nu har vi kommit fram till vårt... Nej, alla boenden var slut. Ja, just det. Så var det. Nej, vi valde ju det här. Enda boende. Nej, vi försökte hitta ett boende på hela Lofoten, men det var fan omöjligt. Så nu hamnade vi i Unsta och ska sätta vårt tält där. Så nu är det tält. Sätta upp tältdags. Min specialitet. Bagus. Oh, familiar. White Ferrari. Stick by me, close by me. Shoot, we're fine. Shoot, we're fine. As distance slow by. Left when I forget to speak. So I text the speech, lesser speeds, Texas speed, yes. Basic takes its toll on me, eventually, eventually, yes. I care for you still, and I will forever. That was my part of the deal. Honest, we got so familiar. Spending the hotel. Klockan är 1:30. Nu säger vi godnatt. Vi ses imorgon. Har du sovit gott? Ja. Fan, hade du sån där? Ansiktet? Ja. Killingar idag alltså. Yo, yo! Nu är det officiellt igång. Solen är skiner. Jag tror vi ska hoppa ut i poolen. Hittar det. Vi har i alla fall packat upp tältet och nu rullar vi vidare. Vi vet inte riktigt vart, men... Jävlar, vilken våg. Ja. Och hur mycket fåglar. Det är en massa som är här och surfar. Vi är på Unsta, om jag inte sa det igår. Vad surfar de? Jävligt bra Arctic Beach om ni vill bada lite i Lofoten. Riktigt nice. Riktigt fin, va? Masterchef. Pizza time, bebé. Mortadella. Du hade chorizo. Nom nom nom. Jag ska få av den här skiten då. Får slida av den. Ja, typ så. Vad fan. Midnattssols tur. I vart? Jag vet inte vart. I byn. Vi är ute på en liten kvällspromenad. Klockan är 12, kan du säga. Ja. Och det är så här ljust. Ja, det är faktiskt ganska sjukt. Så planen är att imorgon så ska vi vakna tidigt. Sen ska vi köra bil längst ner. Dalmil. Längst ner på Lofoten. Och sen så ska vi ta en liten färja från Reine till Vindstad. Kolla inte på mig, jag vet inte vad det är. Nej, i alla fall så ska vi dit. Och där finns det ett jättegulligt café som öppnar 1:00. Så vi tänker att vi först ska hajka till en strand som är enligt Google en av de mest... Vad säger man?
populära. Nej, alltså bortgömda eller svåra att nå. Spektakulära. Ja, spektakulära. Underbara. Ja. Vi ska i alla fall dit. Och sen ska vi hajka upp på helvetes tind. Och sen så ska vi åka hem. Och sen ska vi tälta imorgon. Och sen ska vi ta färjan. Tillbaks till Dalarna. 20 mil. Ja, 120 mil. Ja, 130 är det nog. Det är nog längre. 130 mil, en sträcka. 170 mil har jag hört att det är. Och det är bara killar som får köra den här den vägen. Den enda vägen Hildur har kört sen vi kom hit, det är från huset till pizzerian. Sen vi åkte från Säl. Wow. Ibland så vill jag bara ta Hildur och så vill jag bara... Nu ska vi traska hem. Och sen ska vi sova. Så nu ses, vi 07.00 imorgon i bilen på vägen bort till andra ön. Tillbaks till regnet. Okej. Okay. Godnatt.